13,56. Fjorton karat guld innehåller 14 tjugofjärdedelar guld. Så egentligen den där som säger 18 karat betyder 18 tjugofjärdedelar. Därför att det är 24 karat. Så 24 är väldigt, väldigt mjukt. Så man behöver några metaller så att det blir hård som vi, som guld vi, som vi vet. Som det guldet som vi vet. Men 14 tjugofjärdedelar, det är 14 karat. Hur många gram rent guld innehåller två stycken 14 karats ringar som tillsammans väger 12 gram? Så tillsammans, så en av dem ska vara 6 gram. Så har vi 14 tjugofjärdedelar av, ni kan använda 6, sen multiplicerar ni med 2 sen. Men vi använder 12 gram där. 12 gram. Så har vi 14 tjugofjärdedelar multiplicerar med 12. Ni kan använda miniräknare, men jag vill inte att jag ska använda miniräknare. Jag ska använda faktormetoden. Så har jag 14 är 7 multiplicerar med 2. Och sen multiplicerar med 12. Dividerar med 24 är 2 multiplicerar med 12. Så att den här blir 1. Och den här blir 1. Så har jag bara 7 gram. Så de två är 7 gram. Finns i de 3,5 då. Var för sig. Sju gram guld, rent guld. Och resten naturligtvis är andra metaller.